Uppgift nummer två eller uppgift ett i matte 2c. Vilka av följande uttryck kan förenklas till x? Vad vi kan göra är att vi provar allihopa. Till exempel den här. 5x upphöjt till 3 dividerar med 5x upphöjt till 2. 5 dividerar med 5 är redan 1. Och sen har vi x upphöjt till 2 multiplicerar med x. Det är x upphöjt till 3. Har vi x upphöjt till 2, de tar varandra. Så blir det bara x som är kvar. B. Har vi 0,2x multiplicerar med 5x. Då har vi, ser ni att vi har 2x där redan där. Så det går inte. Så den här går inte. Här är det okej. C. 0,5. X är med 0,5x. Så har vi en halv x och en halv x. Då blir 1x. Eller bara x. Så det här är okej också. D. X upphöjt till 2. Så tar jag med x. Det kan ni inte göra mer. Så det går inte det heller. Så den här går inte. E. Så har vi x är med 3. Dividerar med 3. Så har vi x dividerar med 3 egentligen. Är med 3 dividerar med 3. Den här blir 1. Men x dividerar med 3 plus 1. Så det går inte det heller. Så den här går inte. Det är bara A och C.